Har du spelat tre spel? Ja. Men så här mycket. Ja, men kom! Chun, bakåt och hårt slag. Båda vet vad som mirror match. Literally. Ja, men han kan sina grejer. De vet att det är de hårda knapparna som gäller. Kanske en trådhjus match som du kollar på. Oj, oj, oj. Kom igen, din Chun! Oj, tick throw. Shit. Jonas spelar ett av B2. Han är... Jag vet inte ens vilja. Men det måste vara... Jonas är... MOV. Jonas är MOV. Hata MOV, han är jävla ful. Han är den fulaste stället. Han är så jävla äcklig. Vad äcklig han är. Det visar sig sjukt många ful. Alltså kolla på honom då. Han är stekare. Han är så jävla fett och knäpp på honom. Jag tyckte jag såg honom när jag var i Tokyo. Jag var på speed. Vad bäst då. Shit. Jag tror att jag gjorde inte det. Jag ville nog säga någon, men jag gjorde det. Kombo! Kombo fint. Det måste hända saker. Visst är det? Flippen till Curtin Rounders. Vad hungrig jag är! Fan, det blev kombo. Du måste ha på crouch. Fan, vad kan man göra? Vad kan man göra? Curtin Rounders och flipp och svep på sin kombo. Jag sitter dämt, jag kan bara få en sån här. Ja, men du kan få på den. Åh, super! Ett. Exciting shit! Ja, precis. Nej, men jag ska dricka lite fan. Men jag kanske skulle skita i timen och bara mörda sådär. Skita i timen. Hörru, går du med mig? Nej, jag kommer lite. Oj. Ja, men jag... Oj! Snärsamt liksom. Ja, tick throw. That whips. That crouching game. Setups! Vad händer? Denied! MOV, jag tänkte skönt! Ah, shit! Kom igen, MOV! Kom igen då! Det är kört för det här! Leban! Seven! Just do it, Justin! Justin! Det är värsta skit jag varit med. Jag är dyngsjuk. Vad händer? En ska inte super såhär. Jag tror att den är så hör typ. Så här andra bara... Vem bara...